Då är det dags för uppgift 11-13. Står så här att i Målilla i Småland är det ofta varmt på sommaren. Värmerekordet i Målilla är plus 38 grader Celsius och köldrekordet är minus 33,8 grader Celsius. Frågan är hur stor är temperaturdifferensen? När man pratar om differensen, då pratar man hela tiden om subtraktion. Det där är ordet differensen. Då gör vi det. Vi ska titta på differensen på detta. Så kan vi skriva så här. Värmerekordet först, 38,0. Differensen är subtraktion, då är det minus. Sen vi har den. Köldrekordet då, som är 33,8. Som ni har lärt er så är det två tecken intill varandra som är lika. Blir det positivt så vi har 38 plus 33,8. Då får man 71,8. 71,8 grader Celsius. Så. So.